Hej! Nu ska vi träna på läsförståelse. Det är en blandning av jämförande ord, uttryck och begrepp. Det kommer vara 8 uppgifter som du får träna på. Vi börjar med första. Här kommer instruktionen. Läs uppgifterna och sätt kryss för rätt svar. Du ska alltså först läsa de här 4 uppgifterna och sätta ett kryss för rätt svar, alltså ett X. För att du ska få tänka kan du pausa filmen nu eller fotografera sidan. Nu går vi igenom rätt svar tillsammans. Uppgift 1. I oktober det här året betalade Sandra 6000 kronor för mat. Lena betalade 5980 kronor för mat samma period. Matkostnaderna i oktober i år var lika höga för Sandra och Lena. Rätt svar är fel. I den här uppgiften får man veta att i oktober det här året, i oktober det året som det är nu, så betalade Sandra 6000 kronor, medan Lena betalade 5980 kronor. Och det är inte lika mycket. Matkostnaderna var inte lika höga. För det är inte samma tal, utan det är lite olika. De är inte lika höga. Vi betalade inte lika mycket. Lika och samma är ungefär, betyder ungefär likadant. Så det är fel. Vi går vidare till uppgift 2. I oktober det här året betalade Sandra 6000 kronor för mat. Lena betalade 5980 kronor för mat samma period. Alltså i oktober det här året. Matkostnaderna i oktober i år var nästan lika höga för Sandra och Lena. Rätt svar är rätt. De är inte lika höga kostnaderna, men nästan lika höga. Det skiljer inte så mycket, det skiljer 20 kronor. Så nästan lika höga, absolut, rätt. Uppgift nummer 3. Aram köpte en cykel för 4000 kronor, medan Kamran betalade hälften så mycket för en likadan cykel på internet. Hur mycket betalade Kamran för sin cykel? Rätt svar är 2000 kronor. Här har vi det hela som Aram betalade. Det var 4000. Det är hela den här. Men Kamran betalade hälften så mycket. 50%, hälften så mycket. Alltså 2000 kronor. För det är hälften så mycket som 4000. Uppgift 4. Aram köpte en cykel för 4000 kronor. Medan Kamran betalade dubbelt så mycket för en likadan cykel på internet. Hur mycket betalade Kamran för sin cykel?
Rätt svar är 8000 kronor. Här har vi det hela som Aram betalade, 4000. Men Kamran betalade dubbelt så mycket. Då är det lika mycket en gång till. 8000 kronor. Och när man pratar om dubbelt, då måste det vara dubbelt. Det kan inte vara ungefär, nästan, utan dubbelt är dubbelt. Vi går vidare till sista sidan. Och det är samma instruktioner, men fyra nya uppgifter. Och för att du ska hinna tänka kan du pausa filmen nu eller fotografera sidan. Nu går vi igenom rätt svar. Uppgift 5. Ulrika var sjuk förra veckan. Hon låg i soffan och tänkte på vad hon hade gjort bra i livet och vad hon vill göra i framtiden. Vad tänkte Ulrika på? Rätt svar är då och sen. Hon tänkte på vad hon hade gjort bra i livet. Hon tänkte på gammal tid. Hon tänkte på sånt som har hänt, där tiden är slut. Vad hon hade gjort bra i livet. Hon tänker tillbaka. Det är alltså då. Och vad hon vill göra i framtiden. Och det är sen. Hon tänkte på då och sen. Gammal tid och framtid. Hon tänkte inte på vad hon gör just nu. Uppgift 6. Anna tycker att hon och hennes familj bor för litet. Så de behöver hitta en större lägenhet. De letar på internet varje dag. Igår tittade de på en jättefin lägenhet, men den var för dyr. Vill Anna flytta? Rätt svar är ja, och det står klart och tydligt. Anna tycker att hon bor för litet. Hon och hennes familj behöver hitta en större lägenhet. De vill flytta för de vill ha större. De letar varje dag. Igår tittade de på en lägenhet, men just den var för dyr. Så de får fortsätta att leta. De vill verkligen flytta. Anna vill flytta, ja. Uppgift 7. Miriam tycker om sin lägenhet och sitt område. Hon tycker att det är toppen där de bor. Men hennes man vill absolut därifrån. Vill Miriam flytta? Rätt svar är nej. Miriam vill absolut inte flytta. Men Miriams man vill flytta. Han vill absolut därifrån, 100% därifrån. Han vill flytta. Men frågan är inte om Miriams man vill flytta, utan frågan är om Miriam vill flytta. Och det vill hon inte. Hon trivs. Uppgift 8. Anton arbetar som telefonförsäljare. Han ringer till personer hela dagarna. Han börjar klockan 10 och slutar klockan 7 på eftermiddagen eller kvällen kan man säga. Klockan 12 har han lunchrast i 30 minuter. Och klockan 4 på eftermiddagen har han en kort kafferast.
Vad gör Anton klockan 4? Rätt svar är har paus. Telefontid har han ju när han arbetar. Lunch har han klockan 12. Och klockan 16, klockan 4, har han en kort kafferast. Så vilket passar bäst? Jo, rast, paus, vila. Han har paus, han har en kafferast. Okej, nu har ni tränat lite på läsförståelse. Nu får ni fortsätta själva. Lycka till!